43 gota, vilka av de religiösa symbolerna saknar symmetrilinje? Och då. Inte A i alla fall. C, B kan jag säga. För A-frågan där. B kan jag säga. Vad är det då? Japansk eller? Jag vet inte. Nej, det är kinesisk. Okej. Okay. Det vet inte jag. C, det finns. Jag hoppas att ni ser det. D, det finns. E, finns ingen. Och sen F. Sen B. Vilka symboler har mer än symmetrilinje? Där vi bidrar då. A fortfarande. Undrar vems religiösa det. För C det vara N. Och det måste vara D. Som här. Sen har vi C. Vilka symboler har en rotationssymmetri? Och hur många grader minst måste respektive symbol vridas för att bli en kopia av sig själv? Då sidar du då. Rotation. Det kan jag, vi kan ta bort den där redan. Det kan vi ta bort, det kan vi inte rotera den. Svart och sen vit här. Det går inte det heller. Även. Och sen det blir vitt här och sen svart där. Nej, vi kan ta bort det också. Och ja, det finns där. Och F kan vi inte ha. Så har vi bara A och D. Så för A så har vi 360. Dividerat med hur många är det? Om vi börjar här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Så har vi 36. Dividerat med. Det blir 4. 32 och det är 40, 45 grader. Och sen D så vi, så har vi 360 grader. Grader skulle vara där. Sen om vi börjar här, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och det måste vara 60 grader.